Rubbis. Nej men här, i de här poplådorna, jag tänkte inte man hörde det, men så hörde jag någon sjunga någon jävla balladgrej. Det var också bra på riktigt. Det här är svinbra. Morgon. God morgon. Nej, ja, asbra. The next level. Nej! Nej! Oj, vad fan. Du dog inte nu va? Du dog inte nu va? Fan! Han dog. Åh. Var fan kom det ifrån? Åh. Jävlar vilket ljud. F-stickning. Vad hände? F in the chat. Vart var du? Fan vad synd. Var du i Silverpine? Ja. Var det en av de som stora var? vasen? Nej. Det var... Från ingenstans blev... Fucking mage som aggrade mig. Nej. Helvete. Ah. Har du det inspelat? Ja. Upp med det, upp med det. Jag vill också se. Ni minns Ja, det, roligt. men det var ju en headline på tidningar back in the days. Efter Kikki Danielssons rattfylla så gick hon ut med att hon åt falukorv. Jag kan se det framför mig hur hon sitter nästan så här i sin källare och bara suger i sig falukorv efter falukorv. Jag vill ha det. Jag måste ha det nu. Tydligen så drev hon med sig själv i detta i ett herrans liv. När hon bad kunder i en ICA-butik att köpa ut falukorv till henne. Kevin Spacey kan lära sig ett och annat från henne. Det där är ju en riktig distraction. Kevin Spacey. Ja. Ska Ja, men ni vet när han köpa hela, ut barn, eller? när det kom ut med att han var värsta pedo och alltihop och han bara jag är gay och alla bara ja, vem fan bryr sig, det är inte det vi har problem med. Kikki Danielsson rattfylla. Nej. Jag stressa äter falukorv. Oj. Mm. Oj. Fan vad Ja, jävlar vilket Nej, vrål, synd. vilket Ja, avgrunds. verkligen. Jag fick det på film i och för sig va? Jag blev rädd. Dig själv det också? vet jag. Ja. Fan vad